stort och tydligt. Ja. Visa det för kameran. Ni... Ja, vi vänder oss om. Yes. Ja, ska jag visa för kameran? Står kvar då. Ja, ja, vilken kamera ska jag visa för? Där borta, ja. Är du klar? Jag är klar, va? Ja, jag är klar. Vänder vi oss om. Du gör så att jag tar kortet. Är du med nu, Peter? Jajamän. Det är nu man ryker. Ja. Häng med nu, för det här kommer gå så sjukt snabbt. Ja. Nej, men nej. Jag orkar inte. Sjutton gjorde ni det där? Och inuti kuvertet så har vi naturligtvis... Nej! Din jättesexa. Känns det bra nu?